titta på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion. Jag hoppade ditt mellannamn, märkte du det? Jag gjorde det faktiskt. Hoom är väldigt svårt att uttala. Hoom, nej inte nu inte kände. Inte egentligen. Nej, Hoom. Ja. Det var fint. Ja. Tack. Får jag gissa, Ingvild, att du någon gång i ditt liv har åkt sådana där skidor som står bakom dig? Vet du vad, jag var förskräckt när jag hörde att du inte hade åkt skidor förut. Ärligt. Och jag frågar, var kommer hon ifrån? Huddinge. Huddinge. Det säger allt. Från Norge i alla fall. Nej, jag vet inte. Men han har inte sett Forrest Gump. Du vet filmen Forrest Gump har jag inte sett. Det är helt galet. Han har aldrig druckit kaffe här eller? Jag är den normala typ. Om man nu skulle vara bosatt i Norge och aldrig gått på tur, vad skulle det skulle vara kanske det mest konstiga som har hänt i hela världen. Jag tror man skulle bli utslängd. Ja, det är ett krav. Ja. Allvarligt. Jag tror också det. Jag kommer inte missa det klippet kan jag säga. Nej, det är nog inte många som kommer göra det tror jag. Så att du behöver ha solglasögon på dig. Ja, precis. Såklart. Det ser lite cool ut. Ja, helt rätt. Det behöver jag verkligen. Och det är därför du är här. Och då vill jag prata om bara kort. Varför ska man lägga mycket pengar ens på att köpa en bra båge när man lika gärna kan gå och köpa ett par glasögon på Statoil? Jakob tappar ju till exempel bort alla sina glasögon. Det kan man ju inte råda över kanske, men varför ska man lägga pengar på en bra båge? Men är det inte lite så, Jakob, att man tappar bort dem om man inte är rädd om dem? Och så har kan man det vara. Ett par billiga bågar så kanske man inte är lika rädd om dem. Nej, men för mig är det att det är ju så här som handskar och paraply, man har det ibland. Och då är det lätt att glömma att man har det. Mm. Men jag skulle behöva säga senilsnöre så att de hänger där alltid liksom. Men alltså det man får när man köper ett par riktiga glasögon, och speciellt om man går, jag skulle säga över 1000-lappen, då har du en försäkring på dem, därför att du kan alltid gå tillbaka där du köpte dem och få reservdelar till dem. Tappar du skalmen så kan man beställa nya skalmar. Man kan till och med beställa nya glas till dem. Skruvar, de hjälper dig att fixa till dem. Och du har dem alltid. Mm. Och ett par riktiga glasögon, du slänger inte dem och du tappar dem egentligen inte heller. Jag har alla mina glasögon från början, från det att jag började köpa glasögon, jag har inte slängt någonting. Det är en fröjd kan jag säga att titta i mitt glasögonskåp. Ja, jag fattar det. Men du, vad får man i kvalitetsmässigt med ett par dyrare bågar då? Är glaset bättre, är plasten bättre eller är metallbågarna bättre? Vad är den stora skillnaden? Ja, den stora skillnaden är glaset. Det är riktigt slipade glas som följer ögat om man säger så. Så att om du går med ett par riktigt slipade glasögon, då blir du inte yr eller de är bekväma att ta på sig hela dagen. Okej. Okay. Det är den ena biten. Den andra biten är materialvalet. Det här är acetat. Det är ett slags plastmaterial. Men det är också cellulosa. Alltså det är träfiber i det egentligen. Och man kan jobba med materialet på ett helt annat sätt. Du kan få den här fina glossiga ytan. Du kan få en matt yta. Du får en helt annan variation i glasögonen. Men Martin Björk har ju solglasögon på sig när han tränar på gymmet. Nej, men det har jag. Det var rätt, Martin. Och när han åker limousin och när han går på NK och när han handlar på Östermalmshallen. Ja, men det finns det tillfällen när man inte ska ha solglasögon? Do's and don'ts där då? Nej, egentligen inte. Han kan fortsätta ha dem på gymmet. Ja, jag tycker det. Martin, kör på bara. Men det måste vara rätt glasögon. Ja. Det är viktigt. Det roliga är att under tiden i USA så var det just både en och två som tränade med solglasögon på ett av gymmen där jag tränar. Alltså, jag har aldrig varit med om något som mer störande. Du tittar på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion.